Hail. It's about time. Är det dansmålen eller? Ja. Nej. Ja, fuck. Nu jävlar springer vi. Nu tar vi allt fan. Nej. Nej, det är svart med. Ja. Det här är nog jävla fuffens alltså. Nej. Är vi brand? Nej, jag har bara lite öras. Jag blir sju fuffa sen. Oh. Oh, you're so dead. Nice. Jävlar! Fick alla in min stund. Nice. Jag vill över. Fan, jag har ingenting. Nice. Oh, nice. Nice, nice. Ja, jag tänkte också då bara, jag har ingen hyl faktiskt. Är det han eller på riktigt? Tror du det? Lol. What? Lol. Okej. Okay. Nej, min ult! Åh, jag gillar! Jag gillar! Jag var lite risky där med mig, men whatever. Go for it! Nej, dör inte! Nice. Kan ha den här ägaren också. Nice! Check, push, push. Oh, jag cancelade ulten precis. Nice. Fan, det var fejken. Jag blev jagad av Chaco hela fighten. Fan, jag gick hem. Sorry. Men jag fick med mig... Eller ja, det... Jag typ made way för Yasuo i alla fall. Jo, det var bra. Ja, de ger oss draken. Ja, kom in. Oh, what? Jävlar vad det var one-shot av dem, nice. Oh, fuck. Jag gick på hans lådor. Oh, back off. Getting nice.